Starta upp en gammal bil som inte har varit startad på 20-30 år. Det är ungefär som ett kinderägg. Det är alltid massa överraskningar. Och i det här fallet, när jag startade den första gången så läckte det ganska mycket bensin. Men det fixade jag. Det var en bränsleslang som var trasig. Men nu när den funkar så droppar det någonting annat under bilen. Och det är hydraulvätska. För kopplingen funkar inte, så det är förmodligen från slavcylindern eller från huvudcylindern. Slavcylindern borde vara, för den sitter under bilen i växellådan. Ja, för kryp under och kika på det.